Mille, skön tränarseger här på Åbyvallen. Dina tankar om matchen överlag? Nej, men jag tycker vi gör en bra match. Alltså, det är lite nya spelare idag som inte har spelat på länge. Rosa startar från början igen och Emily kommer in i hennes första match också. Så nya relationer och nej, jag tycker vi gör en bra match. Vi hittar relationer när vi gör mål och ja, vi är i kontroll hela matchen. De började dock väldigt bra, hade en farlig målchans där givetvis i början. Hur gick tankarna då? Nej, men jag blev lite stressad när de kommer bra ut i första halvlek. Men jag tycker vi har kontroll hela matchen. I början blev det lite stressigt kanske. Men vi kommer in och vi får kontroll på matchen och gör någon bra boll i mitten. Liksom, så vi får skapat någon bra läge. Snyggt mål av dig igen. Vad kan du beskriva målet? Nej, kommer jag ihåg. Ja, jag tror jag vinner bollen på en omställning. Så skjuter jag, så är jag lite lucky med målvakten. Härligt, härligt att du är med i målprotokollet. Vad säger du om din egen form just nu då? Nej, men jag tycker att jag har haft en bra form sedan jag kom tillbaka från sommaren. Jag har inte förstått så mycket, men tycker jag kommer in mot Örebro och gör en okej match och samma mot sista match mot Umeå. Men det är bara liksom att komma igång, hitta sitt flow. Jag tycker jag hittar mitt flow idag. Så. Ja, du gjorde en väldigt, väldigt bra match. Tack. Ny match på lördag, Eskilstuna. Ja. Vad tar vi med oss från denna matchen in till lördag? Nej, men de relationer vi fick idag, hela bänken kommer med bra energi och vi på planen kommer med bra energi. Så vi ska bara ta allt med liksom, och fortsätta på lördag. Så tror jag det blir en vinst. Härligt. Stort grattis till segern och så kör vi på lördag. Ja.